Vad är skillnaden på självförtroende och självkänsla? Självförtroende, det är vad du gör för någonting. Självkänsla är vad du är. Du kan ha bra självförtroende och veta säkert att du kan hoppa över en flaggstång utan problem. Men samtidigt kan du ha dålig självkänsla och inte riktigt vara säker på om du är värd något om du inte klarar av det där hoppet. Vilket du ju är. Du är ju ovärderlig i grund och botten. De flesta av oss får lära oss hur vi tränar vårt självförtroende. Men hur tränar man sin självkänsla? Och hur hittar man sin passion? Och vad är rikedom på riktigt? Det här och mycket mer pratar vi om i föreläsningen Jag vill bli rik. Om du bildgooglar den så kommer du hitta de här två dårarna och då har du kommit rätt. Läs mer om föreläsningen via länken i beskrivningen. Och tack för att du kollade.